var du titelförsvarare, Kristoffer? Hur gick det igår? Det gick ganska bra. Det var en trevlig dag. Man råd leder du? Precis. Du har faktiskt den som har lägst handikapp av alla här nu och du går ju ut i ledarbollen. Hur känns detta idag? Nej, men det är riktigt kul. Även igår så känner man ju faktiskt nervositet. Även fast man är 44 år gammal och spelat hyfsade tävlingar i sin karriär när man var aktiv, så var jag ändå lite nervös, för man vill ju gärna vinna. Och jag ligger något slag efter Jonas Pettersson, tror jag, eller Wiesel som han heter nu, min kollega. Så att jag hoppas få en bra dag. Som vanligt så är vi fyra i ledarbollen. Det är ingen som är förvånad över det. Hur viktigt är det att vinna idag? Vi vill ha roligt och spela som ett lag. Det är skönt i alla fall att ha de här vyerna runt omkring så man kan glädja sig åt något. Superkul att vara ute och spela här på banan med de här väldigt kompetenta golfspelarna. Vi är snart i hamn och det har ju inte gått så där väldigt bra idag, men vad har vi? Vi har ju allting annat med oss. Ja, det är tur att de yngre kommer, för de gamla är goda trötta. Om jag vinner, inte idag heller. Ja, som ni alla vet så kom jag ju tvåa förra året och det kommer inte komma i år, utan jag känner mig riktigt het här på front nine och ja, puttarna trillar i, så att Kristoffer kommer få jobba idag. Ja, Jonas, hur ser du på sista nio? Det kommer bli tajt, det blir jämnt ända in på repet, tror jag. Hur känns det här borta då? Ja, men vi kämpar på, det är tajt. Ja, men precis, vi har haft lite motgångar första nio, men vi hänger i. Nej, men jag trodde ju när vi gick ut att det här tar jag, för jag tänkte att jag klarar av de här grabbarna. Jag är lite äldre, lite mer rutinerad och lite starkare framför allt då. Men efter nio hål nu så får jag kanske omvärdera och tänka att topp tre skulle vara bra. Men nu har de ju kämpat i nio hål och jag gör allt för att hålla stången. Det är något jag gillar, hålla stången. Ja, Jonas, vi är klara med vårt sista varv nere på Mischas utbildningsvecka med PQ. Om vi börjar först med veckan, hur har det varit för oss från Callaways sida? Vi är jättenöjda med utbildningarna på förmiddagen. Det var en jättebra avslutning på Putting Green idag där vi fick chans att visa vår nya putter. Och sen är det ju trevligt samkväm på kvällarna. Spelmässigt då, vi gick ut sista nio, var väldigt jämnt. Vi tror att du har vunnit. Hur rankar du ditt eget spel idag? Kämpigt, men jag var ju den faktiskt som sydde ihop en score bäst i bollen, kan jag nog ärligt säga. Spel mot ett mål tyvärr har det varit. Kristoffer sprang ifrån första tre hålen, birdie, birdie, birdie. Ja, det kändes jäkligt skönt. Helt fantastiskt. Och med de här lagmedlemmarna, Päran, jäkligt bra lir. Skönt att ha dig i mitt lag. Och skönt att ha er två i mitt lag också. Vinnare som vanligt, tänkte jag säga. Minus 7, 137 slag. One and only, Kristoffer Wahlgren. Fantastiskt trevligt att vara här varje år. Det är en extrem inspiration att se alla som vill komma ner och vara med i den här gemenskapen, som JP säger också. Härligt att se leverantörerna som levererar extremt bra på drivningarna och puttingen. Det var trevligt att kunna gå och träffa och snacka lite putters och lite wedgar också. Och stort tack till alla kollegor som är här nere också. En högpunkt varje år. Tack!